Hej och välkomna till den här modulen. Idag, kära vänner, så kommer vi att prata om webbservrar och vi kommer att prata om serverskript och vi kommer att prata faktiskt lite grann på det stora hela hur hela internet hänger ihop och hur vi kan kommunicera med andra på internet. Det är det vi ska hantera här idag, så vi sätter väl igång att börja med det här direkt tycker jag. Webbservrar, som sagt, vi ska handla mycket om webbservrar idag. Och vad är då en webbserver för någonting? Jo, en webbserver, det är en modulariserad tjänst som lyssnar på port nummer 80. Den hanterar tillgång till kataloger och filer genom att kommunicera med protokollet HTTP. Varje nytt anrop skapar en ny process. Ja, det där var väl inga konstigheter? Jo, det var det. Faktum är att det är det här vi ska prata om idag. Vi ska prata om hur sker kommunikationen mellan en klient och en server. Eller i det här fallet då mellan en webbläsare och en webbserver. Det står här att vi använder ett protokoll som heter HTTP. Vi ska prata lite grann om vad ett protokoll är för någonting. Och det här att varje nytt anrop skapar en ny process eller skapar en ny tråd, det ska vi också prata om. Att det är en modulariserad tjänst som lyssnar på port nummer 80, ja. Det känns som att vi har en del att prata om idag faktiskt. Vi kommer hela dagen ungefär att prata i alla fall om hur det går till bakom ytan så att säga när vi surfar någonstans. Det kan ju vara bra att veta. Klienten som användes för att surfa kan ju se ut på många olika sätt. Det kan vara en stationär dator, det kan vara en laptop, det kan vara en mobiltelefon eller en padda. Det spelar egentligen ingen roll. Den tar i alla fall kontakt över internet och pratar med hjälp av en server, i det här fallet en webbserver, om vi nu ska vara lite mer specifika. Vilken sorts klient vi har, om det är en iPad eller om det är en Samsung Galaxy Pad eller om det är en gammal speldator eller en mobiltelefon. Det spelar ju som sagt ingen roll. Huvudsaken är att den här enheten använder sig av standardtekniker för att överföra information på. Så länge enheten som kommunicerar har stöd för de här standardiserade protokollerna, de här standardiserade teknikerna som vi använder på internet, så kommer saker och ting att fungera. Webbservern, ja. Det finns ju massvis med olika webbservrar. Så länge de här programvarupaketerna som kallar sig för en webbserver, så länge de programvarupaketerna kör standardtekniken, så länge de anpassar sig efter den standarden som en webbserver ska anpassa sig efter, så kommer det här att fungera. Tänk, vi ska kika lite grann på hur det fungerar. För att börja någonstans så måste vi veta vad en IP-adress är för någonting. En IP-adress, det är den här unika sifferkombinationen som varje kopplad enhet till internet har. Faktum är att du har även en sifferserie även om du inte är kopplad till internet. I alla fall, den här IP-adressen kan exempelvis vara 193.10.198.40. Den här adressen består alltså av fyra stycken oktetter, kallar man dem, fyra stycken siffror som kan vara mellan 0 och 255 stycken. 1.1.1.1 skulle vara det minsta och 255.255.255.255 skulle vara den största. Så i det spannet i alla fall är dessa siffror. De här siffrorna är indelade på en så kallad nätdel och en hostdel. Om vi ska ta ett enkelt exempel så kan vi säga att 193.10.198 skulle då betyda nätdelen i den här adressen. Den berättar helt enkelt vilket nätverk är det. Och inom det här nätverket så har vi datorn .38, .39 och i det här fallet .40 framför oss.
Totalt sett så har vi alltså då en fullständig IP-adress. Vi skulle nästan kunna se den som ett telefonnummer. Och telefonnummer har ju riktnummer och telefonnummer så att säga. Så riktnumret skulle kunna vara 193 10 198 och 40 skulle då vara numret till själva telefonen. Jag vill helst inte prata om landsnummer och grejer för då förstörs hela min liknelse här. Vi som människor tycker att den här sifferserien är väldigt bökig att komma ihåg. Så av den enkla anledningen så ger vi den istället ett namn. Det finns någonting som vi kommer att prata om som heter DNS, som heter Domain Name Server. Det DNS gör är att ha en lista över mappningar mellan IP-nummer och IP-namn. I den här DNS-listan står det till exempel skrivet att 193.10.198.40 motsvaras av IP-namnet disco.hv.se. DNS-systemet är ett ganska rejält system och jag tänkte att vi kan väl ta och prata lite grann om DNS-systemet också. DNS eller Domain Name System, det är ett protokoll som vi använder oss av för att mappa IP-namn med IP-adresser. Som bekant så tycker vi människor att det är svårt att komma ihåg IP-nummer eller IP-adresser. Så av den enkla anledningen så har vi då ett system som heter DNS som då översätter namn och nummer fram och tillbaka. Och tillbaka och fram också för den delen. I internets början så hade man en liten lista med två kolumner, en textfil helt enkelt. Och den här textfilen den skickades fram och tillbaka mellan de här fåtal personerna som använde internet. På den tiden så kanske det inte var mer än en 20-30 stycken, så det fungerade ganska väl att hålla de här IP-numrerna i en vanlig textfil. Men sen så hände ju någonting och internet växte och blev ganska stort och av den enkla anledningen så behövde man ett betydligt bättre system än en lapp, en textfil med den här översättningen. Så det man hittade på är det här Domain Name System. Domain Name System är ett system som byggs upp som ett träd. Längst upp i det här trädet har vi någonting som vi kallar för en DNS-rot. Under där har vi en .se-server, en .com-server och en .no-server och så vidare och så vidare och så vidare för alla andra toppdomäner. .se, den servern känner till alla saker som finns under .se. Den känner till exempel till hv.se, kau.se, bth.se, aftonbladet.se och så vidare. Den är ansvarig för alla saker, alla namn som finns under .se-domänen. Vidare så finns det en .com-domän och den servern är ansvarig för alla adresser som slutar på .com och så vidare. Om vi zoomar in lite grann till vänster och tittar på .hv. Vi tittar in på hv.se. Det finns en namnserver som heter någonting.hv.se. Faktum är att den heter ns.hv.se för namnserver.hv.se. Den här namnserver.hv.se känner då till alla saker som finns under hv.se. Till exempel ei.hv.se och iv.hv.se. Namnservern ei.hv.se känner till alla datorer som finns under ei.hv.se. Så exempelvis lmedia02.ei.hv.se är ett namn och den har en IP-adress och det känner våran eihvse namnserver till. Nu är det inte exakt så här det fungerar i praktiken, men det här fungerar ändå som en bra blick över hur DNS-systemet fungerar.
Låt oss nu säga att jag sitter på jobbet, min dator är inkopplad och finns någonstans under blabla.ei.hv.se och nu vill jag surfa till exempelvis universitetet i Bergen.no, UIB.no vill jag surfa till. Hur gör jag då? Jo, frågan kommer då att bubbla iväg här. Jag frågar min dator att jag vill surfa till uib.no. Den här namnet uib.no, det är ju ingenting som min dator känner till. Så jag börjar att fråga min namnserver hv.se. Vad har uib.no för IP-adress? Datorer kan bara prata med IP-adressen och kan inte prata med IP-namn som bekant. Min hv.se-server känner inte till det, så den bubblar upp frågan ett steg till .se-adressen. Ställer samma fråga. Vad har uib.no för IP-adress? Ja, .se-servern känner inte till det där, så den frågar ett steg uppåt till DNS-roten. DNS-roten säger, ja, jag vet inte, men det finns en .no-server som borde känna till det. Så DNS-roten bollar vidare frågan bort till .no-servern som säger att ja, jag har en uib.no och den har IP-adressen exempelvis 1.2.3.4. Den här sifferserien 1234 kommer då att bubbla ifrån uib.no upp till .no, upp till DNS-roten, ner till .se, ner till hv.se, ner till ei.hv.se och till min dator i slutändan. Ungefär på det där sättet fungerar DNS-trädet. Vi ställer en fråga och den här frågan, om inte min närmaste dator, min närmaste namnserver vet IP-adressen till min fråga, så kommer den att bubbla vidare upp i DNS-trädet tills den stöter på roten. Och där bubblar den då ner till den servern som troligen vet svaret. Ungefär på det där sättet fungerar DNS-trädet. Jag har gjort ett par exempel här för att visa hur det kan se ut. Till vänster så har vi hur det ser ut i Windows 10 när man ställer en sån här fråga. Och till höger så har jag gjort det från en Debian GNU Linux-maskin också som vi kan se. Kommandot är detsamma. Jag skriver nslookup, mellanslag och servern som, eller datorn som jag vill ha reda på vad den har för adress. Till vänster så har jag ställt en fråga ifrån datorn jag sitter på för tillfället och jobbar. Den säger att namnservern som den frågar har IP-adressen 192.168.1 och svaret som den fick, svaret på frågan om vilken adress den här hv.se har, är då att namnet på den är loadev.server.hv.se och IP-adressen till den här är 193.10.98.53. Den har även ett alias som är www.hv.se. I högre bild så har jag ställt fram samma fråga ifrån en annan dator. En dator inom jobbet faktiskt. Jag frågar även här med hjälp av nslookup som då använder name server lookup. Den frågar DNS-trädet om en viss IP-adress. I det här fallet får jag ett svar ifrån min namnserver på jobbet som har IP-adressen 193.10.199.96. Och den svarar att det finns en server som heter loadev.server.hv.se som har en viss IP-adress. Så på det sättet så kan jag då manuellt så att säga i terminalen fråga min namnserver om vad någonting har för en IP-adress. Sånt här görs hela tiden. Varje gång du har skrivit ett IP-namn, blabla.com eller blabla.se, varje gång du har skrivit ett IP-namn så kommer din dator att översätta IP-namnet till en IP-adress med hjälp av DNS-trädet, därför att datorer kan inte prata med IP-namn helt enkelt. Mer om internet. Internet är byggt i lager. Vi använder oss av en sjulagrad modell som vi kallar för OSI-modellen för att kommunicera på internet.
tänkte, det finns en lättare varianten av den där som vi kallar för IP-modellen. Och ungefär på det här sättet fungerar IP-modellen. Vi tänker oss att vi har ett lager som heter Application, Transport, Network och Link. På Application så tänker man sig att det är applikationerna som kommunicerar med varandra. Här skickar vi applikationsförfrågan mellan klienten och servern. Vi kan via applikationen webbläsare till exempel säga get och en viss webbsida, varpå applikationen som svarar, webbservern i det här fallet, kommer att leta upp en fil i sitt filsystem och skicka tillbaka den. Vi pratar på applikationsnivå här, men i själva verket så kan vi ju inte prata på applikationsnivå egentligen. Egentligen så kommer ju det här att den här frågan som vi ställde kommer ju att paketeras om och skickas ner till transportlagret som ser till att kommunicera över ett nätverk till datorn på andra sidan, så att säga, till vår server. Den kommer inte att kommunicera med rätt applikation, så att säga. Det löser applikationslagret. Men transportlagret ger den service att vi kan skapa en ändpunkt mellan två stycken datorer på nätverket. Men vi kan ju som bekant inte prata med två datorer på nätverket. Vi behöver gå ner en nivå och paketera om det här till nätverksnivån för att kunna kommunicera över våra lokala nätverk. Men vi kan ju inte som bekant kommunicera över det lokala nätverket. Vi behöver någon form av länk. Länken kan bestå av en kopparkabel eller en fiberoptik eller kanske en wifi-signal. Vi behöver en fysiskt media eller luft som mer eller mindre är fysiskt, för att kunna skicka en radiosignal. Och då skickar vi radiosignalen till närmsta mottagare. I mitt fall så kommer jag att låta min dator skicka en signal till min switch, som i sin tur skickar till min router, som i sin tur skickar till min ISPs switch i huset, som kommer att skicka den vidare till ISP:ns router i staden och så vidare bort till dess att vi stöter på webbservern när samma visa fast omvänt upprepas, så att säga, så att jag till slut kommer till mitt mål. Men vi tänker oss hela tiden att kommunikationen sker i lager. Nätverkslager på sändarsidan pratar med nätverkslagret på mottagarsidan. Varje lager som vi har här erbjuder en service till lagret över och till lagret under. Och nätverksteknik in a nutshell, så är det ungefär på det här sättet som det hela fungerar. Om vi ska ta ett litet exempel med att surfa till en webbsida så kan vi se hur det där går till. Vi börjar med att i webbläsaren skriva in en adress som vi hemskt gärna vill surfa till. hv.se skriver jag in i det här fallet. Det kommer att innebära att min webbläsare kommer att ta informationen i adressfältet när jag trycker på Enter, och ur den här informationen kommer den att skapa en begäran om att helt enkelt surfa till en sida. Den kommer att skapa en så kallad GET-förfrågan. GET är någonting som finns i HTTP-protokollet. Vi kan inte göra så hemskt mycket i HTTP-protokollet, men vi kan däremot getta filer, det vill säga ladda hem filer. Så utifrån att jag har skrivit in den där adressen i webbläsaren och trycker på Enter, så skapar min webbläsare, i det här fallet Google Chrome, skapar en GET-förfrågan och gettar filen http://hvse/index.html mellanslag http/1.1. http 1.1 är det protokoll som jag använder mig av för att kommunicera med webbservern. Det där var första steget, eller andra till och med kanske. Jag har skrivit en GET-förfrågan till www.hv.se, och som vi vet vid det här laget så kan inte vi prata med IP-namn över nätverket. Vi behöver IP-adresser. Så det första som händer här är att min webbläsare kontaktar DNS:en
och frågar vad har www.hv.se för IP-adress och får svaret 193.10.98.53. Då gör den om sin GET-förfrågan och säger GET HTTP 193.10.98.53/index.html och så vidare. Nu har vi gjort en GET-förfrågan till den här IP-adressen och vi kan ladda hem index.html till vår webbläsare. Index.html i sin tur kanske innehåller bilder och såna här grejer också. Då görs en ny GET-förfrågan, en separat GET-förfrågan för de här bilderna som kan tänkas ingå i webbsidan. Men nu har vi alltså laddat hem index.html-filen till vår webbläsare. Så nu kommer steg 2 utav surfningen. Jag hade ingen aning om att det var så invecklat, eller hur? I alla fall, steg nummer 2. Nu har vi då laddat hem index.html, så nu ska vi göra en webbsida av det här. Om vi tittar på index.html så börjar vi med att bygga upp DOM:en, Document Object Model. HTML-sidan innehåller ju massa HTML-kod, så vi tar och börjar med att bygga upp den här DOM:en. Vi har en window i DOM:en. Window i det här fallet har ett dokument. Det är det dokument som vi har precis laddat hem. Det här dokument innehåller lite HTML-taggar. Längst upp så står det HTML. Vi kan då se att i HTML så finns det en head-del i dokumentet. Den här head-delen innehåller ett par metataggar, en title-tagg och en link. De noderna placerar vi under head och sen är head slut, så vi kommer till nästa del i HTML-dokumentet. Där hittar vi en body. Bodydelen består av först en div-ruta. Inne i div-rutan hittar vi en img-tagg, en h1, en p och en annan div-tagg. De placerar vi som noder i det här domen. Efter alla dessa div-rutor så hittar vi ett skript som vi dessutom också placerar i domen. Vi läser helt enkelt alltså HTML-sidan och placerar allting i domen som finns i den här HTML-sidan. När vi har läst in hela HTML-filen i domen så har vi en färdig dom. När vi har en dom, då är det dags för webbläsaren att gå igenom den här domen och rendera ut det som den hittar i domen. Den kommer att börja med att hämta window, document och HTML och placera in sakerna som finns i head. Och sen så kommer den att börja att läsa body-delen och placera in alla saker. Den renderar helt enkelt alla saker som finns i domen. När det där är färdigrenderat och klart så kommer vi fram till en färdigrenderad version av hur webbsidan såg ut som vi ville surfa till. Tada! Jag hör nästan trumvirvlarna i bakgrunden här. Okidoki, vi fortsätter med att titta på webbservrarna som finns då. Det finns ju många olika webbservrar, men det finns en del som är betydligt större än de andra, såklart. Om vi tittar på den här bilden så har jag tagit den här igår ifrån en sida som heter Netcraft som håller koll på nyttjandet av webben, skulle man kunna säga. Den håller koll på webbläsare och webbservrar och trafik som går däremellan och så vidare och så vidare. Vi kan i den här bilden se att webbservern i blått längst upp heter Apache. Apache har varit ohotad etta på webbservermarknaden under ganska många år, nästan sedan internets födelse höll jag på att säga. Den har senaste tiden fått kraftig konkurrens av den orangea linjen som ni ser. Microsoft Internet Information Server har gått och blivit väldigt bra. Mycket på grund av att Microsoft de senaste åren har blivit duktigare och duktigare på att hantera serverhallar för vanliga människor. Så det är en av anledningarna till varför just Microsoft webbservern börjar gå som tåget faktiskt. Vidare så har vi en del andra webbservrar. Mest noterbart skulle väl kanske vara Nginx. Nginx som är en relativt ny server. Om vi tittar på
när servrarna har använts så ser vi ju att Nginx är en ganska ny server. Nginx är en webbserver som är väldigt, väldigt bra. Den är absolut framförallt gjord att fungera på Unix och Linux-baserade system. Det finns även Windows-versioner av Nginx att ladda ner, men den använder WinSock-DLL på ett sätt för att kunna göra en så kallad socketförfrågan, och den socketförfrågan den blir inte superbra om man gör den under Windows. Under Linux eller Unix däremot så är Nginx antagligen den snabbaste webbservern som finns på marknaden. Den är otroligt snabb skulle jag till och med vilja säga. Den är specialgjord för att kunna hantera större POP-drivna sajter, så du har väldigt mycket prestanda i Nginx. Inte för att Apache eller Microsoft har dålig prestanda, men Nginx är faktiskt något i hästväg vad det gäller prestanda. Hur löser vi då det här med webbserver? Vad är en webbserver? Ja, en webbserver, vi kan ju se det som en på många olika sätt så att säga. En webbserver kan vara antingen en dator. Vi kan se det på det sättet. Vi kan också se det på det sättet att det är en programvara. Så det finns några olika sätt att se på vad en webbserver är. Men det finns några olika sätt att hantera det hela i alla fall. Vanligaste är att man har en dedikerad maskin, en dedikerad dator, och den kallar man för webbserver därför att den är gjord för att kunna leverera webbsidor helt enkelt. Det finns webbservrar för alla möjliga olika varianter av operativsystem. På GNU Linux-maskinen så är det ju vanligast att man använder antingen Nginx eller Apache. Under Windows så skulle det absolut vanligaste alternativet här vara att man använder Internet Information Server. Det är en Windows-komponent som man kan lägga till. Det är också tämligen vanligt att man använder någonting som heter XAMPP för att kunna använda sig av Apache och liknande på Windows-maskiner. På Macen så finns det också XAMPP eller Apache eller liknande. Så det finns många olika webbservrar som man kan använda sig av. Naturligtvis så finns det även webbhotell som man med hjälp av ett klick bara kan skapa sig ett konto och få upp en sajt. Men det är så oinvecklat så det går vi inte igenom idag tycker jag. Vi börjar med Apache. Apache är en av de absolut mest ledande webbservrarna på internet och har så varit i många, många år. Apache har stöd för att kunna köra till exempel POP, Java Server Pages, CGI-skript, du kan köra Python, du kan köra C++, du kan köra C#, du kan köra Ruby, vad som helst kan du köra, och det här kan då kommunicera med hjälp av moduler som Apache tillhandahåller. Apache är GPL-licensierat. GNU Public License, det är ett sätt att kunna distribuera källkoden fritt. Vi kommer att prata lite mer om det om en liten stund. Apache är känd för att vara en väldigt, väldigt stabil programvara. Den är dessutom en väldigt säker programvara, och Apache finns för alla tänkbara operativsystem. Apache levereras som källkod, så vem som helst kan kompilera ihop den här källkoden på den plattformen man använder för tillfället och helt enkelt bara köra det rakt upp och ner. GPL-licensen tänkte jag vi kan ta och nämna ett par ord om, den är inte helt oviktig. GNU Public License är en licensform som alltid garanterar att saker och ting som är licensierat enligt GPL får du alltid med programvaran, och framförallt får du alltid med källkoden till programvaran, det vill säga vad som användes för att skapa programvaran. Det gör att du har möjlighet att kunna ändra och förbättra och specificera så att den här programvaran funkar som bäst för just din miljö.
Herren bakom GPL heter Richard Stallman och ett av väldigt många citat ifrån den här citatmaskinen är att man ska tänka på free software som någonting som har med frihet att göra och inte pris. To understand the concept you should think of free as in free speech, not as in free beer. GPL-licensen som bland annat Richard Stallman har varit med och startat behandlar saker och ting som att källkoden för saker och ting måste alltid följa med. Om vi säger att någonting är fritt eller om någonting är gratis så är det i min bok en enorm skillnad. Om någonting är gratis innebär det att jag inte har betalat någonting än. Men om någonting är fritt innebär det att, ja, freedom as in free speech, ni vet. Vidare tänkte jag vi skulle prata lite grann om portar och vad portar är för någonting. Jag har skrivit ett kommando här på en av mina maskiner, netstat-l, som visar portar som min dator lyssnar på. Det fungerar på det sättet att en dator har massvis med olika portar och portarna skulle kunna vi se som dörrar som vill prata på något olika sätt. Det kanske kan finnas en dörr som pratar webb, det kan finnas en dörr som pratar SSH och det kan finnas en dörr som pratar mail. Om jag vill prata mail med en dator så öppnar jag helt enkelt dörren det står mail på, eller SMTP för att vara exakt. Och i den porten, genom den dörren, så kan jag då prata mailspråk med servern. Tjänster som man har igång som lyssnar efter anrop från andra maskiner gör det genom att öppna en dörr och genom den här dörren kan jag prata. Så en port skulle vi kunna se som en dörr som jag pratar något specifikt emellan. Datorn framför oss här har en hel drös med öppna portar. Jag tycker det är helt okej därför att det ändå var en lokal maskin jag har här hemma. Den har porten 25 öppet som gör att jag kan prata mail med den här. Den har portarna 137, 138 och 139 öppna. De används för någonting som heter Samba File Share som är ett sätt att kunna dela filer med Windows-maskiner. Jag har port nummer 80 öppet. HTTP-porten är öppet. Det här är en webbserver också. Jag har port nummer 22 öppet. Det innebär att jag kan prata SSH med den här servern. Och för tillfället är även porten 25565 öppet. Vilket gör att jag kan prata Minecraft med den här maskinen. Den här servern är alltså inte bara en webbserver. Det är dessutom en Minecraft-server, en SSH-server, en webbserver, en Samba-server och en SMTP-server. Det finns en del andra rader i den här listan som jag inte har pratat om. Men som sagt så finns det då olika portar öppna på den här datorn. Vilket gör att jag kan prata med den här datorn med till exempel SSH eller Samba. Vi hoppar vidare eller tillbaka, hur vill nu vi se det, för att prata lite mer om dynamiska webbsidor. Jag tänkte visa lite grann hur det går till när vi använder oss av dynamiska webbsidor. I det vanliga fallet när vi hade en index.html-fil eller en annan HTML-fil som vi vill ladda hem så är det ju tämligen okomplicerat. Men om vi nu har en dynamisk webbsida, det vill säga en webbsida som till exempel innehåller POP eller ASP.NET eller något liknande så skiljer det sig en liten del ifrån hur vi hanterar det hela. Jag har till vänster här en bit källkod och till höger har jag lite olika komponenter som ska hantera det här. Om vi börjar med den första delen här, doctype, HTML, headbody, header, sådana grejer. Det är vanlig HTML. Det skickar vi rakt till webbservern som lägger det här på minnet att vi vill använda oss av de här textraderna. De här textraderna kommer vi att, vad det lider, skicka tillbaka som HTML till webbläsaren så att webbläsaren kan bygga upp sin DOM för det tycker den är så himla kul. Nu har vi då läst raderna som har med HTML att göra så vi kommer till nästa block.
tagg frågetecken POP och så har vi några rader och sen så har vi frågetecken sluttagg. Här har vi POP som ska in i den här webbsidan. Apache kan inte prata POP. Däremot så finns det ett programvarupaket som heter just POP som, hör och häpna, kan prata POP. Vi har en brygga mellan POP och Apache som i Linux-världen heter libapache module POP eller något liknande. Jag glömt namnet, sorry. Vi har i alla fall en modul som ger oss bryggan mellan POP och Apache. Det vi gör nu är att vi tar och ser att vi har lite POP-rader som ska in i det här också. De här raderna POP skickar vi till POP-motorn, till Apache-modul POP och Apache-POP-modulen. Se till att exekvera de raderna som finns i det här POP-delen av koden. Generera en output och skicka den outputen upp till webbservern som då kan lägga till det här i listan över HTML som ska skickas tillbaka till klienten. POP-delen ser alltså till att exekvera det som finns inom POP-taggarna och leverera resultatet tillbaka till webbservern Apache. När den har gjort det där så kommer vi till två rader, det står slash section och ny section. Det är vanlig HTML som webbläsaren lägger på minnet och skriver också det ut eller lägger i kön att skriva till klienten. Och vi kommer fram till nästa stycke där det är ännu mer POP. Välkommen och username och grejer. Det där är ju ett POP-styckekod så det skickas till POP-modulen som gör någonting med det och returnerar svaret upp till webbservern Apache. Vi är alltså inom samma webbserver hela tiden. Det är bara det att POP ligger som en modul bredvid webbservern så att säga. Efter det där är färdigt så kommer vi till den sista delen där vi avslutar section, body och HTML. Och det där är vanlig HTML-kod, det förstår webbservern rakt upp och ner. Så det skickas till Apache-webbservern. Nu har Apache-webbservern läst och behandlat med hjälp av POP-modulen hela den här filen. Så nu kan Apache-modulen, eller nu kan Apache-webbservern skicka tillbaka all HTML som fanns i den här filen. En del är vanlig HTML, en del har POP-motorn hjälpt till att hitta på. Alltihopa skickas i alla fall tillbaka till webbklienten, till Chrome i det här fallet, som då kan visa upp sidan. Det händer ju dock att vi använder oss av även databaser när vi pratar med webbsidor. Det är till och med rätt så vanligt att vi gör det. Jag har gjort ett litet tvärsnitt av bilden vi just tittade på här för att visa hur det där hänger ihop. POP är en modul till webbservern. MySQL, om vi använder den databashanteraren, är också en modul. Den här modulen har precis som många andra Apache-moduler en brygga till något. I det här fallet så har MySQL en brygga till POP. Vi har en modul som ser till att göra att vi kan prata mellan POP och MySQL. Bryggan som vi har, den här modulen, ser då till att skapa bryggan mellan MySQL och POP. Och på det sättet så kan vi då i POP prata med till exempel MySQL-databaser. Om vi vill prata med någon annan databashanterare, PostgreSQL eller någonting annat, så behöver vi då en annan modul för att skapa bryggan mellan POP och PostgreSQL exempelvis. På samma sätt som förut så ser Apache till att vara så pass modulariserad att vi kan då skapa moduler för POP eller MySQL eller vad det nu kan vara för någonting och låta de här kommunicera med webbservern, alltså som moduler i webbservern, för att generera en HTML-fil som vi kan skicka tillbaka till webbläsaren som kan läsa igenom det här, bygga sitt domträd och rendera upp hela skräpet på en gång.
Om vi nu lämnar det här med webbut eller hur webbservrar fungerar ett litet tag och tittar lite grann på webbutvecklingsprocessen, så tänkte jag vi skulle ta och prata lite grann om hur vi går tillväga när vi utvecklar webbsidor. I det här fallet, precis som i nästan vilket systemutvecklingsfall som helst, så använder vi oss av en modell för att kunna skapa den här processen. Det finns ju som bekant väldigt många utvecklingsmodeller för att skapa sig system av olika slag. Och ja, den här modellen som vi har framför oss fungerar lika bra som något annat för att göra det där. Vi startar det hela med en analysfas. Vi samlar in krav. Vi gör en design. Vi utvecklar det hela. Vi testar det vi har utvecklat och vi underhåller. Och sedan fortsätter vi där och snurrar runt i den här. Så på det vanliga sättet så att säga så utvecklar vi webbsajter eller andra system om man tänker så också. Om vi börjar med analysfasen, vad är det för någonting vi ska analysera? Ja, vi behöver kanske analysera vilka delar som ska vara statiska och dynamiska. Vilken skriptmiljö vill vi använda oss? Vi vill använda oss av POP eller ASP.NET. Vad är det för webbserver som vi vill ha? Vad är det för eventuella databaskopplingar? Ska vi ha cookies eller sessioner? Det finns ju många frågor som man kan tänkas behöva ett svar på. Och det behöver ju naturligtvis analyseras så att vi har svar på om vi ska använda exempelvis cookies eller om vi ska använda sessioner eller i vilka fall vi vill använda det ena respektive det andra. Vill vi stödja alla webbläsare som finns i världen eller ska vi sikta in oss på de vanligaste 98% eller hur ska vi göra det där? Det finns mycket att analysera här. Vi hoppar fram och kommer till designfasen och i designfasen så är det mycket som ska designas. Vi ska dels designa saker och ting som har med bakom ytan att göra. Hur vill vi ha det här? Vill vi ha till exempel ett webbhotell eller vill vi ha en dedikerad server som ska hjälpa till att leverera webbsidor? Om vi tittar på frontend-designen, så hur ska frontend-designen hur ska den liksom vara uppbyggd? Typsnitt, färger, formspråk, vad vill vi ha för grafik på sidan? Vad ska man mötas av? Vilken känsla vill vi leverera med sajten? I det här fallet så kan Photoshop hjälpa till en hel del faktiskt för att skapa såna här designelement och designstrukturer. På tal om strukturer så hoppar vi fram till just strukturer. Hur ska navigationen exempelvis vara på sidan? Hur ska vi kategorisera upp undersidor och så vidare? Det är viktigt att skilja på strukturen för en sida med designen för en sida. Det ena har att göra med hur sidan är byggd och det andra har att göra med hur sidan ser ut. I vilket fall så skulle jag definitivt rekommendera att vi satsar på att följa W3C:s standarder för hur man bygger saker och ting. Det kanske inte helt är oviktigt när vi kommer till utvecklingsfasen. W3C har ju som sagt standarder för hur en webbsida ska se till att fungera och hur den ska agera bakom ytan så att säga. Så länge vi följer standarderna så kan vi vara säkra på att det är inte vårt fel när saker och ting går sönder i alla fall. Vi behöver kika på logiken bakom. Vi behöver skapa use cases för att se hur det hela fungerar. Vi behöver skapas personas och så vidare. Och när vi håller på att utveckla våran sida så glöm inte att felsöka. Felsök oftare än ni tror. När jag utvecklar sajter så felsöker jag hela tiden. Lättare felsökningar gör man i till exempel Chrome genom att högerklicka och säga inspekt för att kolla på inspektorn så att man inte har några konstigheter där. Det finns en HTML och CSS-validerare exempelvis som vi kan använda oss av. Om vi skriver JavaScript så har vi JSLint som hjälper till med att hålla våran JS-kod på ett rätt och riktigt sätt.
om vi får seriösa fel i till exempel POP så kan vi behöva titta på loggarna som till exempel webbservern Apache har genererat. Om vi blir attackerade av något slag så kan också loggarna hjälpa till en hel del med att hitta var någonstans felet är. Så att utveckla saker och ting innebär att man felsöker saker och ting. Så med åren så blir man rätt duktig på att felsöka eftersom felsökning och utveckling liksom går hand i hand. Det var det hela jag hade för er. Jag hoppas att ni har lärt er mer om hur det går till när vi surfar till en sida, vilka saker som är inblandade och lite grann hur det fungerar under huven när vi skriver in en adress och vill surfa till en sida. Det var det jag hade för er idag. Jag tackar för uppmärksamheten och ha en skön dag. Hej!